Tja! Jag har köpt en vedklyv. Det är ju kris i Sverige. När jag spelas in så är det både vedkris eller energikris och logistikkris och produktionskris och massor med olika kriser i större eller mindre bemärkelse. Jag försökte köpa en vedklyv på nätet, en ny, men den dök aldrig upp. Det är flera månader sedan nu och den har inte kommit. Den skulle komma i september, den skulle komma i augusti, den skulle komma i september, den skulle komma i oktober. När man nu går in och ska titta om man ska köpa en sån här så står det att den är slut hos producenten och det finns ingen tid för när den kan komma. Så att jag har hittat en begagnad. Ni har säkert sett att jag har tagit ner en massa träd och björkar och tanken var att det där skulle bli ved till vintern. Men nu är det lite sent så att tur att jag har ved i lager sedan tidigare så att det här får bli ved till nästa år istället. Men nu har jag i alla fall en klyv. Vi ska få se den strax. Och det här är väl en mellanklassare kan man säga. Det är 230 volt, 3000 watt och 8 tons tryck om jag har läst på rätt. Jag tittar på trefasmaskiner också, men jag skulle vilja kunna flytta den här till platser där jag inte har trefas. Och jag hoppas att den kommer räcka gott. Den heter Hecht 68. Den heter Hecht 6810 och är ett blocketfynd och ska fungera bra enligt säljaren förstås. Vi får väl se. Jag har kört några timmar nu och jag tycker det funkar väldigt bra. Det första man behöver tänka på är förstås att man behöver ström. Och fattningen till den här gör att man behöver ha ett lite ett vanligt uttag. Man kan inte sätta dit en sladdvinda till exempel eftersom att det är den här delen man stoppar in i maskinen. Man kan inte heller ha en sån här med ett lock för då får man inte plats runt den här handsken eller ringen här. Det är som ett litet tätningsskydd här då. Regnskydd i alla fall kanske. Så tänk på det. En annan sak att tänka på är att man också behöver 16 ampere. Jag kopplade in det här på ett uttag på uthuset här och då gick proppen in i köket. Så att jag fick ta ström från ett annat väguttag där jag vet att jag har 16 ampere. Annars så orkar den inte med. Sen har jag kört på, det funkar bra med den här vertikala varianten. Nu fick inte jag med någon bruksanvisning till den här så att det tog en stund innan jag fattade hur man liksom spärrar den här från att gå ända upp. Det är alltså den här skruven, så drar man upp en liten pinne och så spärrar man till den. Så man kör ner klyven till lämplig höjd, stänger av den och sen så justerar man den här då, beroende på hur högt man vill ha den. Drar åt och sen så stannar kniven här. Så att den inte går hela vägen upp. För då blir det väldigt mycket dödtid när den går bara i luften. Så det tog en stund. Så ingår ju också den här tillsatsen som man klyver med 4 delar då. Och den där åker på fram och tillbaka lite grann beroende på vilken kubbe man lägger upp då. Men hittills funkar det väldigt bra. Nu kör vi!